Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Ja, då är vi igång igen. Härligt väder och fint och som vanligt har jag min sidekick här med mig, Karla. Hej Karla, hur är det med dig? Hej José, jo det är bara bra. Vad härligt, vad härligt. Vad har du gjort sen sist? Ja, det har ju varit mycket i stan så man har ju hängt lite och provat nya maträtter och... Ja, men alltså jäkla vad dyrt. Jo, men det Ja. hör ju till. Alltså jag tror inte att platserna där ute är så himla billiga heller. Så att... Ja, inte för dyra heller, men om jag säger så här. Nu, vi kan då kanske referera till den chilensk pirog. 120 kronor. Nej, det är lite mycket. En completo, 80 spänn. Ja. Och vad har han roll med Chile att göra? Det är ju asiatiskt. Jo, men det är inne faktiskt i Chile. Jo, jag vet. Det är ju jättesuperpopulärt. Det är ju nästan som completos. Alltså det säljs lika mycket. Så att, det visste inte jag. Men brorsan var ju förra året med dottern och frugan. Och hon bara, jag vill ha en sån där. De är jättegoda. Jag bara, vad är det för något? Asiatiska köket är längre bort. Ja. Jag bara, jaha. Ja, jag vet. Men alltså ska du ha från ett land, då ska du ha typiska rätter därifrån. Det där anser inte jag är typiskt chilenskt. Nej. Men om vi säger så är det australiensiska tältet här. Vi sitter ju faktiskt ovanför där hela marknaden och allt det. Men 175 spänn för en burgare med struts eller krokodil. För bara en burgare utan dricka, utan pommes. Ska du dricka en 33 centiliter, då är det 30 spänn. Ja, vi var ju faktiskt igår med barnen och då köpte Stefan en sån här Smarties. 30 spänn. Typ Festis Smarties, ja. Och de kostar ju typ så här 4 kronor, alltså seriöst. Ja, nej men det är det jag menar. Jag bara alltså, hur fan kan det vara så dyrt? Och de bara, ja men som du sa, men platserna kostar personalen. Jo, men det har du betalat efter första dagen. Eller första halva dagen typ. Ja, vi har varit inne på, jag och min man, det här med att de borde ha istället mindre portioner. Ja. Så att man liksom kan gå runt och smaka på allting. För det blir ju så, du köper på ett ställe. Ja. Och så är det så pass mycket att efter halva så är du mätt. Ja, och så sen tycker jag så här faktiskt. Inte för att vara den, men ska du ha mat från, säger vi, Balkan, då ska det vara folk från Balkan som lagar den och serverar den. Nu var det en kille, jag köpte ju faktiskt en sån här burek. För jag har ju mycket vänner från Balkan och så en riktigt god vän som bor i Stockholm från Balkan. Och jag skickade ut kort. Jag tog ju kort av Balkan Grill och sånt där. Jag gjorde också det. Ja, han bara, har du också gjort det? Ja. Han bara, har du varit? Alltså, nej, jag ska dit imorgon. Och så var jag dit dagen efter. Jag bara, visst, en burek. En smal som, vad ska man säga, en grissini i tjockleken, typ 40 spänn. Ja, överkomligt. Men så hälsade jag på honom på albans eller på balkanspråk. För de har ju så många olika så att. Och han bara, nej, jag förstår inte. Jag är från Bulgarien. Jag bara, what the fuck? Alltså, förstår du? Men alla måste ju jobba och sånt där. Men jag tycker ändå, internationella matmarknaden. Ja, men det är det internationellt. Det är internationellt, men inte från det landet. Maten är från det landet. Och vill jag veta någonting om det, kanske ställa någon fråga eller något sånt där. Jag tror inte att de kan svara på det. Riktigt. Nej, kanske inte. Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Jag får gå ner och testa. Ja, inte för att vara kritisk eller något sånt där, men jag tycker så här. Ska det vara turkisk kebab, då ska det fan stå en hårig turk med uppkavlade armar som man nästan får hår på maten. Men jag skojar. Alltså, förstår du hur jag menar? Ja. Alltså, för du vill ju uppleva det som är från det landet. Ja, precis. Men jag kan rekommendera till dem som nästa gång då, eller om ni har matmarknaden i er stad, internationell matmark, faktiskt den svenska. Den var riktigt, riktigt god. Jag testade ju, det är ju älg och hjortkebab. Jaha. Med isbergssallad.
och dressing. Visst, 149 kronor. Men den var ganska stor och inte i pitabröd, utan i tortilla. Jaha. Så de gör den som en strut. Okej. Den var riktigt, riktigt god faktiskt. Ja. Men jag gillar ju vilt och sånt där. Jag är ju som ett viltdjur hela jag, så men den var faktiskt bra, för jag brukar alltid äta det på marknaden, typ Pajala-marknaden eller när det har varit i Luleå förut. Och jag gillar det, alltså det är därför jag går på marknaden, just bara för den i stort sett. Men alla måste vi ju lära oss någonting och av olika kulturer, olika maträtter och det. Och beror på det. Jag sa ju att jag skulle ta en liten paus från det här med det vi pratade om sist. Om diktaturen, hur det vart. För det vart lite jobbigt faktiskt. Tänk tillbaka, jag vart väldigt, fick lite depp och lite sådär. Ja, det triggar igång lite minnen som inte är så kul. Nej. Det förstår jag. Och då tänkte jag så här, jag kan ju berätta kanske hur det var när jag kom till Sverige och började skolan. Ja, absolut. För det är ju också en resa det i sig. Ja, precis. Och så går vi ut tillbaks. Alltså, det är ju inte så här att den här serien om mitt liv ska vara att jag pratar i timeline, liksom att allt är i ordning, utan det kommer att vara olika episoder från livet och olika delar. Som du är. Ja, som jag är. Ja. Fast jag inte har ADHD eller något sånt där. Men, vad du vet. Ja, nej, men det vet jag faktiskt. De bara, du har inte ADHD. Du är bara dum i huvudet. Men som du förstår. Så att jag tänkte, och det spelar ju ingen roll, för det kanske kan bli långtradigt också om jag börjar med, jag var 4 år och så det och det och sen var jag det och så. Det är bättre att hoppa, så får man ju en hel bild fast på olika etapper i livet kanske. Precis. Så att, men hur var det för dig i skolan här? Ja, du har ju berättat om SFI, eller inte SFI, du gick ju svenska för invandrare. Jag började ju dagis. Dagis? Men när du började skolan? Ja, alltså, jag kunde ju redan svenska. Du kunde det? Men jag fick ju ändå gå, som jag sa tidigare, mamma tvingade mig att gå svenska för invandrare. Ja, det var det jag hade något minne av och sådär. Jag kom ju i maj månad, i slutet av maj, början, alltså då var det ju sommarlov. Ja. Nästan. Ja. Så att då sa de, du får vänta till hösten. För vi kom ju till Vilhelmina. Så jag gick en hel sommar. Jag bara, gud vad skönt. Ja, jag bara, fan nice. Hur det är i Europa med skolan. Man behöver inte gå. Direkt jag kommer här. Det var ju skönt. Nej, men jag kan ju berätta lite sista 2 veckorna innan jag visste, eller sista perioden, inte 2 veckor, sista perioden när jag bodde i Chile. Då jag skolkade jättemycket från skolan. Jag tog på mig skoluniform, men jag vart skjutsad till skolan och bla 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 och det. Jag drog ju därifrån. Ja. För jag får då spela flipper. Du vet, det finns ju så här spelhallar. Jo. Spela flipper, de var ju jättepopulära på 80-talet. Och man fick ju inte gå in. Nej. Där, för det var ju åldersgräns. Det var ju typ 15 eller något sånt där. Då fast kunde du ge dem en liten sedel eller någonting så fick du gå in. Ja, eller om du var känd för att du hade varit där mycket. Så du också kom. Fast första gången, vet du vad jag gjorde? I min familj, de har ju jobbat det är kommunen, va? Municipalidad. Inom kommunen som inspektör och sånt där. Min mosters man och min morbror också. Så att jag bara, får jag inte spela, får jag inte komma in, då kommer ni få fan. För min morbror jobbar som, alltså snackat redan då, jag var ju fan gangster. Gangster. Ja, det kan man nog säga. Men redan då jag bara liksom, får jag inte det här, då ska du få fan för det här. Ja. Alltså jag tänker lite grann på Supne. Eller vad heter det? Håkan Bråkan. Ja, precis. Potatis. Han gillade ju kokt potatis. No. Men det är gott. Nej, men så att då jag bara, okej. De bara, nej men kom in. De bara, vad heter han? Och då visste jag ju namnet och vart han jobbade, så då sa jag ju det.
De bara, du kan komma in, du behöver inte säga till någon. Och kommer de, du bara, vi har inte kollat dig, du gick in när vi inte var här. Typ. Så att de skulle få skit, jag ville bara spela. Ja. Det var ju något speciellt med de där spelen. Ja. Min brorsa var ju likadan. Arkada och allt det här. Alltså det var ju... Och det var ju... Det mormor och morfar bodde ju. De bodde ju mitt emot Teatro Metro i Valparaiso. Det var ju... I hörnet där var det ju en sån där spelhall. Så att... Ja, det var ju inte så långt att gå. Nej. För jag gillar ju inte att gå. Jag är lat av mig. Jaha. Eller lat, men jag har aldrig gillat, jag är bekväm. Åka bil, cykla, går bra, men promenera? Nej, inte riktigt. Alltså kanske då när man var yngre, då kunde man ju gå över, för vi gick till Sunderbyn här från stan. Ja. Bara för att en polare skulle träffas, en tjej, Tänk vad tjejer kan göra. Alltså jag bara, fan kan vi ta bussen? Och du vet på tidig 90-tal, bussarna hur de gick. Ja. Det var inte som det är nu. Typ 2 bussar på en timme eller på kvällen. Det gick typ 1 i timmen eller om det ens gick. Speciellt i Sunderbyn och Gammelstång. Ja, så att då gick vi från stan dit. Jag bara okej. Och så tillbaks. Ja. Men då gjorde vi lite grejer på vägen och det var ju ett stort lager som levererade cigaretter och snus och typ allt sånt där som fanns på Storheden på den tiden. Och jag bara, det där ser ju inte öppet ut, men vi kan öppna det. Och sen gick vi ner och bad i Storsand. Ja. Och sen inte i stan. Och så var man ju hungrig. Så att det var ju därför man tänkte att de kanske har någon mat där inne. Ja. Gör inte sånt jag gjorde när jag var ung. Nej. Men, man visste inte bättre. Men tillbaks till det där med skolan då. Jag kom ju till Vilhelmina som jag sa. Fick jättelång sommarlov. Jag började ju typ i augusti början. Ja, men i slutet av augusti där någon gång tror jag. Datumen kommer jag inte ihåg exakt sådär. Ja, så då fick jag började ju en klass. Och det var som inget konstigt så. Men jag förstod ju inte vad de sa. Och de förstod ju inte mig heller, för jag hade ju inte läst svenska under sommaren eller någonting. Det fanns ju inte. Det var ju, jag umgicks ju med mina kusiner. Ja. Som bodde då också i Vilhelmina och annat folk. Men jag lärde mig 1 ord, eller 2 ord, vad heter. Och då gick jag och frågade folk, vad heter de på bilar? Jag bara, okej, då vet jag att det där är en bil, auto på spanska. Vad heter det? De bara, men mjölk, ja, men då vet jag det är leche. Så jag lärde mig ju för att jag ville ju, du vet, man blir så jäkla frustrerad. Ja, för att man vill ju förstå, men man förstår inte. Ja. Och sen insåg jag ju en grej också, att man kunde tjäna pengar. Och jag gillar ju pengar. Jag har alltid gjort det. Vem gör inte det? Ja. Och när man kommer, det är ju inte så att pengarna som man hade där i Chile här är ju inte värda mycket. På den tiden var det ju inte det. För kronan var ju värd 10 gånger mer. 12 gånger mer. Det var ju därför man inte tog hit direkta pengar därifrån. Utan jag vet att när mamma åkte hit så köpte hon ju dollar. Så hon samlade ju på sig dollar. För att det var ju högre värde på dollar än vad det var på chilenska pengar. Ja. Så att när hon kom hit då hade hon ju massa dollar med sig. Ja, då ska jag berätta en liten rolig grej där. Vet du att när jag bodde i Vilhelmina då sa ju då chilenarna där, för det fanns ju lite någon familj, några chilenare och sånt där. Ja, man ska samla på lechuga. Jag bara, what the fuck? Vad ska jag med en sallad till? Lechuga, det är ju sallad på spanska. Jag bara, vad ska man med sallad till? Och sen fattade jag ju fick jag ju lära mig att lechuga, det är ju dollar. På slang. För det är grönt. Ja. Alltså gröna pengar, alltså dollarn är ju grön. Så jag bara, jag tänkte först bara, kanske man ska gå och köpa några salladshuvuden på affären. Du vet, 11 bast, man bara, Och det här med alltså nu låter jag som en idiot, men det bjuder jag på. Men sen var det ju det här men då började de ju samla på det, för pengarna var ju mer värda då, och så växlade de, men det var ju ändå
Då var det ju bättre att ha kvar. Alla hade ju kvar sina pengar på sina banker där nere förmodar jag och sånt där. Men så att man hade ju inte så mycket pengar. Och då upptäckte jag det här att man kan ju panta burkar. Och jag ville ju ha tv-spel, Nintendo, som kom då. Ja. Och mamma och pappa hade ju inte råd här. Hade vi bott där, då hade jag ju fått den alltså direkt utan att behöva göra något. Men här, då fick man ju liksom lära sig från att vara kanske en liten bortskämd unge och spara och få det man har velat alltid och sånt där. Att oj, jag kan inte få det jag vill. Och då började jag samla burkar. Och jag samlade så pass mycket så att jag hade mer än hälften till den där Nintendo. Och då la ju mamma och pappa in resterande. Men jag visade, det är då jag lärde mig att om jag jobbar hårt själv, då får jag någonting. Och jag tror att det är väldigt nyttigt. Jo, det är en nyttig läxa. Det är det. Och det måste jag säga att jag tycker att Sverige är ganska duktig på det. Att utbilda barn från väldigt tidig ålder. Just det här med pengar och ekonomi. Ja. Hur pass viktigt det är. Och det tycker jag är jättebra. För jag kan ju säga att i Chile är man ju sämst på ekonomi. Ja. Där är du ju glad om du kommer ha pengar till slutet av månaden eller till mitten av månaden. Jo, men det finns inte den här läran inom ekonomi. Att men det är viktigt att spara. Det är viktigt att arbeta. Det är viktigt alltså, att du måste på något sätt tjäna dina pengar. Jo, det tycker jag ju också. Och det är ju jätteviktigt alltså. Men jag vet inte hur det är nu i skolan, om de lär sig det på samma sätt som det var när jag gick och när du gick i skolan. För då i hemkunskapen, då fick man ju lära sig väldigt mycket. Nej, alltså det får man inte. Alltså inte på så sätt vad jag har upptäckt på mina barn. För de 2 äldsta har ju vi pratat ganska mycket pengar med. Ja. Och de har ju så förstått det, men då har de ju haft, jag vet, den äldsta kom hem en dag och sa att de hade något så här grupparbete där de skulle då var det en mamma och en pappa och så skulle de ha då barn. Och så skulle de då skriva hur mycket betalar man, alltså hur mycket tjänar man, hur mycket går i hyra, hur mycket går i så här kostnader. En budget typ. Ja. Och han sa, mamma, ingen hade koll. Nej, det kan jag ju förstå. Alltså i klassen, ingen liksom... Hur mycket betalar man i hyra för till exempel en 4? 3000. Hallå, vilken värld lever du i? Ja, det var 3000 kanske på 80-talet. Hur mycket behöver man som typ så här 4 pers till mat för en månad? Ja, det vet jag, 1 500, 2000, bara snälla någon. Good luck. Jag äter bara nudlar. Ja, men ungefär. Ja. Så att nej, det är inte samma som när vi gick. För jag sa det till dem att jag kommer ihåg när vi gick, då var det ju, ja alltså det var ju som en hel kurs i hemkunskapen som du säger, där man gick igenom att så här mycket kostar el, så här mycket kostar hyra, så här mycket, och du måste betala hemförsäkring och du måste betala det här och det här och allt. Som är i verkliga livet. Ja, och sen det som var bra också, man lärde sig att tvätta. Jo. Man lärde sig att laga lite enklare mat. Spaghetti, köttfärssås, det är ju inte... Det är jättebra. Och så sen var det ju lite annat också. Städning och vad man ska tänka på och sånt där. Så då tyckte hemkunskapen var rolig. Jo. Tyckte jag. Jo, det tyckte jag också. Våran lärare var lite mer extrem. Hon lärde ju oss det här... Alltså duka fint inför en fin middag, inför en 3-rätters, 4-rätters, 5-rätters, så att man skulle lära sig att äta med alla de här 30 olika bestickor man har och hur man äter och allting. Så hon hade såna här. Hon hade kanske en bakgrund i restaurangbranschen. Jag tror det. Ja, det låter så. Jag tror det, men hon var väldigt inne på det. Och just där och då tyckte man så här, men gud vad överdrivet. Men alltså, sen i efterhand så tänker man, men gud, tack för det. Ja. För att det är inte alla som kan det heller. Nej, och det är ju jättebra. Eller att göra en fin dukning, alltså. Det är inte många som kan det heller. Det är någonting man måste som nu för tiden så googlar de ju fram, hur dukar man typ. Ja. Men... Ja. Och jag tycker det är liksom sånt där man lär sig. Men då jag tänkte nu som vanligt har vi dragit iväg
på annat. Men det är ju det som är med oss. Och det är ju det som är med den här podden. Det är ju att man kommer in på lite sidogrejer också för att det inte ska bli för tråkigt att bara lyssna på en sak. För det här det har ju med utbildning och skola att göra också. Så att det är ju lite runt omkring. Men ja, då började jag ju då tror jag att det var 4:an eller 5:an. Ja, jag kommer inte ihåg. 4 måste det ha varit. Och då fick jag ju prata, men gör lite tecken och bara hej och sådär. Och så sen fick jag ju, men som tur var så fanns det ju andra som hade bott här lite längre. Så de kunde ju hjälpa mig och sånt och förklara och sådär. Men det var ju en fördel för det. Ja. Och så, men då fick jag ju börja lämna klassen och så börja gå på svenska lektioner, alltså på svenska lektioner och lära mig under 2 timmar eller något sånt där. Men jag fick ju ändå gå matte, samhälls eller allt det här andra vanliga. I en vanlig klass, jag fattar ju nada. Så att det var ju lite... Men jag vet inte, jag tror att jag tycker att det var ganska bra på det sättet. Ja. För att jag tror att man blev ju som tvungen att lära sig mycket fortare. Jo, men det var ju bra. Jag tror att idag när man daltar så mycket med utländska barn, ingen gillar menat, men alltså när man daltar så mycket med dem och det ska vara så mycket special och hit och dit, så drar det bara ut på processen för att bli integrerad i samhället. Och jag tycker inte att det nej, jag tycker inte heller. Jag tycker att det är liksom mer så här, släng in dem i lejonhuvudet, gaphuvudet och så lär dig. Ja. Det var ju som mina föräldrar sa, han får inte gå spanska på lågstadiet, mellanstadiet. Han kan det redan och han lär sig det hemma. Så, för de ville ju att jag skulle lära mig hemspråket och sånt där också. Men nej, svenskan är viktigare. Ja. Det är det han ska kunna. Det är det han ska liksom... Vi bor ju här. Jo, mina föräldrar var likadana. Det var som sa, nej, alltså de behöver inte spanska. Varför? Vi pratar det hemma och vi liksom... Och de bor i ett land där man inte pratar spanska, så de behöver inte det språket. Nej. Ja, nej, det var samma hemma. Det var ju så. Så att... Men var det mycket utländska där du kom? Nej, jag kan säga så här. Det var kanske 5-6 stycken på sin höjd. Alltså 2 kusiner. Sen hade vi 6-7. Alltså jag kan räkna det på 2 händer. För vissa kom ju vara där 1 månad och sen vart de flyttade någon annanstans. Till någon flyktingförläggning i väntan på. Men vi vart ju aldrig flyttade till någon förläggning utan vi bodde i Vilhelmina. Tills vi flyttade till Luleå. Vi bodde ju där 1,5 år, tror jag, 1 år. Ja, jag kommer inte riktigt ihåg. Sen flyttade vi till Luleå. Så Vilhelmina-tiden, jag kan säga det var guld. Det var så bra. För jag lärde mig då som sagt om det med pengar och jobba lite hårt. Och så sen kom det ju den där dumma huvuden som jag har också. Som ligger där i mitt huvud. Den där lilla bara, men du ska känna mer. Du kan göra så här så känner du. Och gör du så och så. Så då märkte man att om man plockar bär. Då kan man ju sälja bären och få betalt för det. Så jag tyckte det var så jävla tråkigt. Och myggjävlarna alltså. Jag och myggen är inte kompisar. Nej, inte jag heller. Så att, vi var ute i skogen, jag plockade bär och jag var överallt och sånt där. Och då kom jag på den smarta idén att man fick ju väga hinkarna själv. Nu snackar vi 1988. Så då var ju folk mer kanske, godtrogna. Så att, och det försvann väl tack vare mig, jag vet inte. Då började jag ju stoppa sand under i de här hinkarna med bär och så. Så att det såg ut nästan som att det var fulla hinken. Ja. Och då vägde jag, men du får typ 100 spänn säger vi. Ja, okej. Jag började lite och så tills de kom på mig. Och de bara, fan, det där var riktigt smart. Det är ingen som har gjort det hittills.
Det var en chilenare som var tvungen att förstöra systemet. Ja, men typ. Typiskt chilenare. Ja. Och så att, de garvar ju bara liksom. Jag sa det, men jag vet jag har gjort fel, jag kan göra rätt för mig, jag kan ha en slang och sånt där så kan jag spola bort allt som blir och sånt där och spola av hinkarna. De bara, okej, fine. Så att jag vart ju inte anmäld eller någonting sånt, eller att de ringde föräldrarna och sånt. Jag bara, ring inte mamma och pappa. nej. Ja. Så att, men jag fick ju, jag gjorde ju rätt för mig i alla fall, känns det som. Ja. Sen flyttade vi till Luleå, mitten på 89 någon gång, för pappa fick ju, det var ju, du vet vem Magdalena Urgell? Ja, det var ju hon som hade Esperanza. Ja, och på den tiden jobbade hon ju på invandrarservicen. Ja, det var ju hon som tog hand om oss. Ja, och då hade pappa sökt och sånt där och så fick han ju börja med hans bakgrund på brandstationen. Ja. Så han var ju där i flera år. Men han gjorde ju inga utryckningar och sånt där. Och det utan han var ju med där och de tog hand om grejerna, fixa och sånt där inom det området med brand. Och han var ute på brandövningsfältet och satte igång när de skulle öva och typ sådär. För han kunde ju allt det där. Han hade ju varit brandman typ redan då, 88, 89 i drygt 20 år. Ja. Och jämföra bränderna här och där, det var ju lite skillnad liksom. Och sen var han ju specialiserad på räddning. Okay. Han klättrade. Ja. Han var med i Valparaiso och Tava Compagnia. Och där får du börja som kadett redan när du är typ 6 år. 7 år. Ja. Så att han hade ju börjat hans bröder var ju också brandmän och det var ju någon annan innan. Jag kan inte hela familjehistorien med gammelfarfar, farmor, mormor och allt det där. Jag kommer inte ihåg vem som är vem. Det är som en enda soppa. Men så att han började ju där och då tänkte de, men det passar ju han bra. För han kunde ju inte jobba som byggnadsingenjör som man var utbildad till på grund av språket. Ja, precis. Men det där var ju mer praktiskt. Mm. Så då var han ju där till 94, någon gång 95, där de sa upp en massa folk och så för att de var för gamla. Man bara, han var 30 någonting då. Man är ju inte för gammal, men det var väl någonting. Så att, men då gick han ju arbetslös ett tag och så sen sökte han då kom in på någon utbildning, åkte till Halmstadhammar och lärde sig, tog ju alla körkort som går att ta. Så att han sökte ju jobb inom det och sen dess har han ju jobbat med buss i Uppsala. För de flyttade till Uppsala men jag var kvar i Luleå. Men när vi kom till Luleå, nu drog jag iväg igen, men när vi kom till Luleå, då kom vi till Porschen. Jaha. Vi bodde där på Professorsvägen. Jag fick börja på Porscheskolan. Och där, de enda som var utländska då, typ, det var de som var adopterade i skolan. Det var ju en familj som, nu vill jag inte säga någon namn, men det var ju en familj som var från Chile. Ja. Som bodde där. Dottern, hon kanske var för liten då. Nej, det... För hon är väl typ 1 eller 2 år äldre än mig bara. Ja, och jag är ju 77. Ja. Tänk på att jag är gammal. Jag är snart 50 fan, alltså om 2 år. Ja, men då är du 1,5 där. Ja. Och då var det ju någon från Iran som kom typ någon månad efter. Och så där. Och så kom det ju någon till från Iran. Sen fanns det en kille som pappan var från ett annat land tror jag. Men han hade ju bott där, han hade fötts här tror jag. Eller något sånt där. Så att han räknades ju som inte, han kunde ju språket och han kunde ju allt det här. Han var mer svensk än vad han var något annat. Så att jag var ju bland de första. Jag kan säga ingenting mot Porscheskolan eller någonting. Men det fanns vissa individer inom lärarna där som inte var som de skulle. På vilket sätt då? Han tyckte inte om utländska människor tror jag. Okay.
Alltså det var den uppfattningen jag fick, eller jag förstod lite. För jag fick ju alltid skit oavsett vad det var. Fast de andra hade gjort värre så var det jag. Okej. Det kändes lite sådär och man förstod, man såg det på hans sätt tror jag. Alltså tyckte jag. Det var som lite det här avsky. Ja. För det kan man ju känna. Och sådär. Och det tyckte jag det var väldigt jobbigt. Men ja, jag ska återkomma till, eller jag kan dra det på en gång faktiskt. Då hade man ju gått i skolan där ett tag och sånt. Vi lekte aldrig man på täppan. Ja. Vad går det ut på? Ja, man knuffar ner varandra från en snöhög och så ska man upp igen och så knuffar man ner varandra. Alltså, och jag knuffar ner någon. Ja, han ramlar väl lite olyckligt, jag vet inte, och så börjar gråta. Då fick jag skit och kom med han och lyfte mig overallen. Och bara skakar om mig. Men problemet var ju att jag hade legat på Sunderbyn och opererats. Ja. För jag hade fått vad heter det? Ja, det var någonting där nere, du vet, mellan benen. Så att jag hade ju stygn och så. Så de gick ju upp. Okej. Och han visste ju om att jag hade varit och allt det här och det. Så att det var, jag kan säga att det var inte en rolig upplevelse. Nej, det kan jag tänka mig. Och alltså verkligen, han lyfte mig. Han var ju 1,90. Ja. Han lyfte mig tog tag i axlarna på overallen. Ja. Och bara lyfte och skakade. Vad fan håller du på med? Och typ sådär. Och ja, jag tror, eller om jag säger så här. Man gör inte så mot ett barn. Nej, absolut inte. Och speciellt inte om du är pedagog. Nej. Och han var ju våran idrottslärare också. Han var klassföreståndare. Han var, mycket lite sånt där. Allt. Lite allt. Så att det var ju inte så, och att man vart misstrodd hela tiden. Alltså så fort det var någonting. Jag fick skulden för allt. Men det var inte bara det, utan jag började ju 5:an då. Och det fanns jättefina elever och jättefina sådana här, men det fanns ju några som var äldre. Och på den tiden, man gick ju på disco och man gick ju så här, du vet, i skolan och det var ju roligt och så. Och jag älskade ju att dansa och typ, allt sånt där. Så att då var du där, men du ska inte komma, för man var liten och de tyckte att jag såg ut som Mowgli i Djungelboken. Ja. Det är ju därifrån mitt smeknamn kom med Mowgli. Ja. Ja, och tjejerna, du har som fint mörkt hår och dina ögon är så där mörka och så där. Man var exotisk eller vad man nu ska säga. Och det kanske inte föll så bra hos vissa killar på det. Och jag tänker, man är ju typ 12 år. Ja. 12-13 år, det är som, men... Och när man hade gympa, man fick ju gå och duscha efteråt och då kommer jag ihåg, då stod jag ju och duscha själv. Alla andra hade gått ut och det och så. Då kommer de ju några stycken in. Och jag fick så jävla mycket stryk i duschen. För de tyckte att liksom jag ska inte komma här och ta deras tjejer som de är intresserade av. Och jag bara, skit i det liksom. Men det var där jag fick någonting som klascha i huvudet på något sätt. Att från och med idag ska jag inte låta någon sätta sig på mig. Ja. Och fick mig att bli kanske den här personen som inte visar känslor, inte var så här, utan det var bara direkt. Du stängde av. Jag stängde av. Så fort någon började jävlas eller något, då small det. Visst, det finns ju en Norrbottens-Kuriren gjorde på den tiden en reportage. För jag gick ju till skolan varje dag, men jag var inte i skolan. Jag gick ju hem när föräldrarna åkte på jobbet. Och jag var hemma för jag var ju alltså riktigt hårdmobbad i skolan. Okay. Och det är för att jag kom från ett annat land. Det var inte för att jag var, och de sa ju det, svartskalle fick man ju höra typ var och varannan dag, alltså i skolan och sånt där. Och så jag stannade ju hemma, började stanna hemma. Jag var ju på den tiden, jag tyckte om fotboll och du vet sånt där, idrott. Så jag började ju träna kampsport. Ja.
min tränare var från Iran. Han kunde inte ett dugg svenska. Okej. Men han hade blivit tränad av den iranska armén. Jaha. Och alltså det var ju, det hade ju varit krig, massa skit där. Ja. Så att, och det är ju därför han flydde ut i Sverige. Så att jag fick ju lära mig genom att titta. Ja. Och sånt där. Han pratar persiska och jag bara, no comprendo, jag förstår inte. Men det var ju ganska roligt för till slut, då började vi förstå. Och sånt där. Men han flyttade ju härifrån, han flyttade ju till Kanada. Ja, nog om det. Så att jag började ju, men skolan var ju väldigt, alltså min mellanstadie, 5:an, det var ett rent helvete. Men alltså, gud vad tråkigt. Ja, det var ett helvete och det var ju då jag började ju bli mer sådär. Ja, alltså, jag blir jätteförvånad av att höra för att jag vet inte om det är jag som är konstig, men alltså jag har pratat med flera nu på äldre dagar som har upplevt samma sak. Alltså har upplevt det här med att jag är utländsk och att jag har fått känna på det. Ja. Men jag själv har aldrig upplevt det, så jag blir som jättechockad. Jag bara, alltså, jag kanske är jävligt naiv eller någonting, men jag har ju som alltid levt så här att, men vadå? Alltså, alla har haft det lika bra som jag, men tydligen är det ju inte så. Nej, och jag tror kanske att det är ingenting nu så här, missförstå mig absolut inte. Men det kan ju vara lite mer för att du är tjej också. Nej, men alltså jag har pratat med tjejer som har du det? Ja, lika gamla som jag och från samma generation och vi har gått i samma skola och samma dagis och samma och de har allting. upplevt det. Och de har upplevt den här chocken att du är utländsk, du är en jävla svartskalle. Ja. Medan jag har aldrig upplevt det. Och då känns som har vi levt samma värld? Ja, nej, jag vet inte, men alltså tänkte att det var till och med i tidningen om det. De kom hem och gjorde reportage. Jag hade ju slagit sönder dörren hemma till mitt rum. För att jag var så frustrerad så att jag bara slog det. Men då satte jag ju klistermärken över. Ja. För att inte föräldrarna skulle se det. Men sen när de upptäckte det här, då tog det ju hus i helvete. Ja. Och då fick jag ju, alltså om jag säger så här, du vet hur det såg ut på Porschen förr. Trapphusen och så där nere. Just vid trapphuset var det som en liten öppning där du kunde ha cyklarna och sånt där. Där man hade, vad man nu hade. Där hade de till och med ritat kors och skrivit dö och se. Alltså så pass var det. Så att då började jag ju med den här hårda skalet. Ja. Det var som att jag drog på mig ett skal. Och jag hade ju 2 små syskon också. Och det var ju lite annat för dem. Alltså, för de gick ju dagis. Men tänkte, det här är 89. Ja, det var ju då vi kom, 89. Det fanns ju inte så många på den tiden, utländska här i Luleå. Nej, det var ju bara vi som kom från Svappavaara. Vi var ju typ 20 pers. Alltså 20 familjer. Ja. Vi var ju inte många. Nej. Och så att min 5:an, jag har ingenting från 5:an. Men gud vad tråkigt. Ja. Sen vart jag flyttad då från skolan efter mycket moment och sånt där. Och det vart ju, och jag mådde ju, alltså, jag tyckte att det var jättetråkigt. Jag var ju ledsen, jag trodde att det var fel på mig och typ massa sånt där, du vet. Det kommer ju jättemycket tankar. Ja. Och då vart jag flyttad till Boskataskolan på Björks. Okej, ja. Och där kom jag in i en klass i 6:an. Och det var det lite annat. Visst, jag hade ju, nu ska jag gå tillbaka lite till det på Porschen. Jag hade ju klasskompisar och folk som gick på skolan där som kom hem och typ kom med läxorna och sånt där för de tyckte att det var för jävligt, att det var fel. Och det var ju då tjejer. Och det var ju en tjej som var adopterad från Chile. Och så där, och lite andra. Och svenskar också givetvis som kom, och några stycken och som tyckte att det var fel, men det är ju barn, vad ska de göra? Liksom. Och det var ju jag som var problemet. Ja. Alltså inte egentligen, men nej. Och de sa ju det också, de bara, du har inte gjort fel, det är ju inte ditt fel att du är mörk och det eller typ sånt där. Och så jag fick ju gå på PBU
Mm. Och inte bara det då. PBU, det är ju barn- och psykisk mottagning. Barn- och ungdomsmottagning. Ja. Ja. Jag fick ju gå och prata med en terapeut där och sånt där. Och för att bearbeta det jag har varit med om också lite. Alltså de gick ju igenom, men jag tyckte inte om att prata. Mm. Och gå Ja, där men det så. förstår jag. Allt var bra. Jag bara, nej men det är okej, det är bra. Det är hit och dit och ja. Så där så att det varade ju inte så länge. Men när jag kom till Busken, där var det bra. Mm. Alltså det var en helt annan grej. Alltså de var mer... Och sen fanns det ju en tjej som hade en utländsk förälder. Fast hon var född i Sverige. I den klassen jag gick. Och det var ju bra liksom. Det var en helt annan grej. Jag tror att mycket kanske också har att göra med fröknarna, alltså pedagogerna. Mm. Alltså de är inställda på det här med utländskar och liksom vad de pratar och vad de tar upp med sina elever. Ja. Just det här med att alltså, vissa är jätteduktiga på det här att prata och säga att vi är från olika kulturer och vi måste acceptera alla som de är och bla bla bla. Medan andra lärare kan vara kanske lite mer som den här läraren som du upplevde var kanske lite rasse. Ja, och han hade ju 2 ungar också och båda gick ju i skolan. Ja, och då är det ju lite det här, man undrar vad han säger hemma. Ja. Och sen, så att barnen lär sig och vad barnen säger då till sina vänner. Och det blir ju ett hjul. Ja, det blir ju det. Och det är ju det som är fel tycker jag. Liksom, för att barn tar ju efter hur vuxna gör. Men hur var det på den skolan med språket och alltså, hur hanterade man utländska barn där? På Porschen eller på Nej, Busken? på nya skolan. På Busken, det var det som ingenting. Jag gick ju en vanlig klass. Jag gick ju inte... Eller jo, någon gång gick jag ju på svenska med en vanlig lärare, med en separat lärare och sånt där. Men annars, jag var ju i klassen hela tiden. Och så där. Och det var ju som... De välkomnade ju mig jättebra. Visst, det var några som cyklade efter för att se vart jag bodde och typ hur, lite sånt där. Men jag tror mer att det var för att de var nyfikna. Nyfikenhet, ja. Och så. Så att, nej, min tid på Porscheskolan var inte den bästa. Busken var jättebra. Hur länge gick du där då? På Busken? Ja. Jag gick hela 6:an. Okay. 5:an hade ju redan passerat. Jag fick ju gå om ett år. Du vet. Så jag gick ju med 78:orna. Ja. Och 77:orna gick ju i gymnasiet. Sen fick vi börja på högstadiet gick de. Sen fick vi gå från... sen hade du Ombergsskolan också på Björks. Och sen hade du Björkskottaskolan. Men det var lite annat för jag började ju spela fotboll. Sen fanns ju jättefina människor på Porschen. Det är inte det men i skolan för jag och så där som försökte och så där, men det var ju skolan som inte funkade. Sen på området också var det lite så där, men det var som det var, men Busken var riktigt bra och läraren jag hade, alltså han var guld. Och hans son gick ju också på skolan. Men tyvärr gick han ju bort, läraren. Han i en olycka. Okej, tråkigt. Ja, och det var ju tråkigt. Det var det. Och det är liksom... Men de från på Busken det var bra. Det var som inga konstigheter och sånt där. Så. Sen har man ju gjort mycket runt om när man bodde på Porschen då. Jag spelade fotboll eller var med i liga och sånt där. Och sen hade jag faktiskt en kille som, han började ju som DJ på skolan och sånt där. Ja. Och jag hängde ju på han. Ja. Så att det var ju lite mer, och då fick man som ett litet annan grej liksom. Men det var ändå att jag drog mig till de här som var lite mer busiga kanske. Han var lite mer så här att, de var bråkiga, de var stökiga och sånt där. Ja. Och det var ju liksom, vad ska man säga, som i dagens samhälle, de som är lite mer missanpassade eller vad man nu kan tycka. Fast det var ju helt vanliga ungar. Ja.
Så att då hittade man ju på massa bus och grejer. Vart gjorde du högstadiet då sen? På Björksgatan. På samma? Ja, jag gick ju. Okay. Då bytte jag ju. Då flyttade vi från Bosken till Björksgataskolan som var mitt i centrum där. Ja. Och där gick jag och där var det ju. Då gick man ju 7, man var ju ganska liten och så där, och det var ju, då gick det ju lite mer. Då kommer jag ihåg, det var ju någon från Iran, det var någon från, men där hade de en klass för utländska elever också. Så att alla fick ju gå där och träna på sin svenska ännu mer. Så varje gång klassen hade svenska då så fick jag ju gå med dem. Och där lärde man ju känna folk också då och så där. Och jag var ju väldigt god vän med en kille från Thailand. Okej. Och det. Så att vi hängde ju mycket och så där. Men nej, så skolan, jag kan säga mellanstadiet, alltså Porschen där, det var inte. Nej, för jag vet att alla har ju som olika upplevelser. Jag vet att när vi kom hit också, min bror var ju för stor för att börja dagis. Men för liten för att börja skolan. Han hade börjat skolan när han var 3 i Chile. Ja. Då hade han börjat 1:an. Så han kunde ju läsa och skriva och alltihopa fast han bara var 6,5. Ja. Så att när han kom till skolan här då fick han ju vara hos en dagmamma, vet jag, i början. Och sen när han började på borgmästarskolan på Tuna, då var ju vi de enda. Det fanns ju inga andra där. Nej. Så att de började ta ut han, alltså jag tror det var 2 månader i sträck fick han bara vara med en fröken. Och köra svenska rakt av. Ja, det var ju bra. Och så sa de det här med att läs. Så han blev ju beroende av Bamse och Kalle Anka. Ja. Då fick han ju såna serietidningar hem. Läs det här. Så han läste så. Men då fanns det ju inte. Nej. De hade ju som ingen plan som idag att okej, vi har en klass som du säger, för det hade de sen när jag började. Att, man hade ju en klass med alla utländskar och även finskarna hamnade ju där också. Ja. Att vi ska träna på svenska, men när han gick då var det som att vi har ingen plan här. Hur gör man med utländska? Jo, nej, men alltså om jag säger så här, på Björksgatan, det var ju när jag började 7:an, det var ju inte många. Nej. Alltså, det var ju mer och mer alltså efteråt. För jag var ju typ. Men det var ju ungefär under samma år, 89. Ja, 89, 90, 91 och där kring. Och då var det ju typ, då började det ju komma mer. Jo, för sen 92 så kom ju bosnierna. Ja. Och då hade de ju gjort en plan för utländska. I alla fall i skolan. För då vet jag att då var det ju andra puckar. Alltså då fick de ju all hjälp. Och det var ju verkligen så här att de satte ju in resurser. Och de tog ju in tolk och grejer för att man skulle kunna förstå vad de barnen sa. När vi kom så var det så. Förstå, tyvärr. Ja. Men det var ett bra sätt att lära sig också, tycker jag. För jag vet ju, min mamma var ju väldigt sjuk alltså där också. Så jag fick ju vara med hon på sjukhuset. För det fanns ju inte så mycket tolkar på spanska på den tiden heller. Nej. Och då har jag ju legat med hon och fick läxor och sånt där. Då låg jag ju på sjukhuset. För jag kunde ju, jag pratade ju med läkarna, med sköterskorna och satt och sånt där till mamma och allt sånt. Så att jag bodde ju med hon på sjukhuset i ett bra tag. Ja, min kusin var ju likadant. De bor i Uppsala. Min äldsta kusin. Och de hade ju kommit hit 75, 76 där omkring. Så fram till dess så kunde han ju väldigt, väldigt mycket. Så han kom ju, min moster bodde i Uppsala, men han kom till Svappavaara och bodde med oss. Ja. För att han var ju tolk åt alla. Alla chilenare. Ja. Och sen när vi flyttade hit till Luleå då följde han ju med. Och här var han ju också tolk åt alla. Så han följde med på läkarbesök och leta jobb. Jo, nej, det var ju sådär. Och då skolor och allting. För det fanns inte tolk. Nej. Och då fanns ju inte det som finns idag. Att man kunde köra via telefon. Utan det var som så här på plats. Ja, nej, för jag kommer ihåg vi fick ju åka. Det började ju redan när Vilhelmina att mamma var ju dålig och sånt där. För hon har ju tagit bort en njure.
Okay. Och det var ju lite annat. Och då fick man ju som följa med och så. Och det gjorde att jag lärde mig också. Det var som att jag var tvungen på något sätt. Alltså inte att jag kände det eller något sånt, men det var väl automatiskt att man var som tvungen att ansvar och lära sig. Så att jag var ju den som följde med överallt. Oavsett vad det var, typ, så fick jag ju följa med för att översätta om inte någon annan kunde. Ja. Så att det var ju... Och det är en liten annan uppväxt på så sätt. Jo, det tycker jag. Men samtidigt tycker jag att det har varit bra. För att vi fick ju också göra det med mamma och pappa. Men jag tror att man fick ju lära sig hur man gör saker. Alltså ärenden. Liksom att, hur gör jag för att göra ett ärende på till exempel Skatteverket? Hur gör jag ett ärende på Försäkringskassan? Hur gör jag ett ärende alltså på sådana sätt tycker jag är bra, men att ligga på sjukhuset kanske inte var riktigt så där, för det var lite annat. Ja, alltså, nej, det förstår jag. Jag var ju förvånad när de kom med öl till morsan, till maten. Jag bara, hon ska inte ha det där. Man får inte dricka när man är sjuk, du vet. De bara, det är för njuren och för... Alltså, det var massa sånt där. Och så sen när hon fick ju ett missfall också, då var hon på toaletten. Och det kom ju bara ut. Och jag fick ju meddela det till. Och så där, så att det var lite... Lite starka grejer, ja nej, men det förstår jag. Absolut. Lite annat sånt där, och det var ju... Men det var väl... gjort att man är den man är idag, men den man var innan kanske inte är på grund av det. Det är kanske på grund av det man upplevde i skolan, att man vart bestämd att nu, ingen ska sätta sig på mig. Jag tar för mig, jag ska inte ha mer skit, jag ska inte ha, då är det jag som ska ge skit i sådana fall. Alltså, förstår du? Ja. Nej, och på den tiden fanns ju kanske inte så mycket som det finns idag, det här med BRIS och Friends och allt det här, utan då var det med så här, är du mobbad i skolan, då får du lösa det själv. Ja, och det var ju väldigt, alltså det var inte, då upplevde jag inte på den tiden att det var så många andra som var mobbade på så sätt. Alltså förstår du hur jag menar? Jag vet ju inte för jag heller, men jag upplevde det på så sätt. Det var ju som att jag var problemet. Jag fick höra det alltid. Det är fel på dig. Det är du som gör. Du måste tänka så här. Du måste vara mer så där och du måste det och det. Och jag bara, fuck that. Jag är så här och så här ska jag vara. Ingen ska komma och ändra på mig. Och jag tycker inte att man säger till ett barn att det är du som är problemet. Nej. Det är alltså du som är fel. Nej, det finns ju sätt att prata med barn, men absolut inte säger man ju så. Nej, och det var ju det man fick höra, alltså ständigt. Det är dig det är fel på, det är du som gör fel, det är du som gör det. Man bara, men hur ska jag vara? Ska jag vara snäll och trevlig eller ska jag vara på ett annat sätt? Alltså, förstår du? Så det är ju väldigt svårt att veta hur du ska vara. Och jag stängde av mina känslor helt och hållet. Alltså jag till och med, när lillebrorsan var slagen, jag bara, antingen sopar du han med plankan som ligger där eller så kommer jag nita dig. Alltså, förstår du? Så pass långt gick det så att det var ju som att man fick ju ett rykte. Och så det jag kommer ihåg, jag tvingade ut till och med en snubbe att käka hundbajs. Men gud. Ja, så pass var jag när det gäller att försvara mina syskon. Alltså, och de hade ju gått på dagis med de här ungarna och runt omkring på området. Men det var ju alltid någon som var lite äldre som skulle. Och sen var det ju folk som skulle testa en också hela tiden. Jo, men det vet jag att det var. Vad man gick för och om man kunde ta för sig och hit och dit. Och sen drog jag ju mig med till de här grabbarna som var skatare, hiphoppare och sånt där. För de hade ju en helt annan syn på saker. Alltså, fast jag hade ju under mellanstadiet, högstadiet, jag hade ju mina kompisar som var de busiga. Och vi gjorde ju allt jävla möjligt skit.
Ja. Vi pallade upp till och med rektorns bil och tog bort däcken och lossade den. Och efter varje rast så var det José, kom ner till speditionen nu. Det var alltså standard. Ja. Det var typ som att han hade ringinspel. Han bara, jaha, pojkjäveln, vad har du hittat på nu då? Alltså den rektorn var ju ändå ganska chill. Ja. Men nu har vi pratat ganska länge. Det har varit ju, och det finns ju fortfarande, den kan vi ju fortsätta på nästa avsnitt. Att berätta tiden på högstadiet. Ja, för nu har det ju varit lite blandat, men mest riktat på mellanstadiet och mobbningen där. Och så sen hur det vart under tiden jag gick på högstadiet kan jag ju berätta, för det fick jag ju också. Och då var det inte någon svensk som höll på, utan det var en annan. Men vi slutar där, för snart är vi uppe i 1 timme. Och jag tänkte så här, vad ni än gör där ute, ha respekt för folk, behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Och speciellt när de är små, ni vuxna, för det är ni som formar mycket av dem. Oavsett om mina föräldrar har varit strängda, de har gett mig ett bra uppfostran och allt sånt där och allt möjligt. Men det är ändå samhället som sätter spåren. Och de spåren sen gör att det kanske blir andra problem och det blir fel och så vidare. Och att man söker sig då som barn och ungdom till annat. Ja, precis. Och så är det. Det tenderar ju, och det ser vi ju i dagsläget nu i Sverige, att det är ju mycket unga barn och sånt där som hamnar fel och snett. Och det är ju de vuxna. Och det är ju de vuxnas ansvar att se till att sånt där inte händer. Oavsett om man är förälder eller inte. Eller inte, barnet. nej. Ja. Så att ha det i åtanke att alltid tänka på barnens bästa, för det är barnen som är framtiden. Absolut, så är det. Så att vi får bra vuxna. Och ett bättre samhälle. Ett bättre samhälle och bättre med barnen. För så som det är idag, jag har ju varit på den här BRIS-konferensen och allt det här. För de har ju startat här i Luleå. Och jag är inbjuden, och jag kan säga att det är otroligt mycket samtal från barn som mår dåligt, som känner sig utanför, som känner sig missanpassade. Och de säger själva, jag vill inte göra något dumt, men det är där jag känner mig hemma. Det är där jag blir välbehandlad. Det är där de ser mig. Och så att mycket är ju samhället. Jo, så är det. Så är det. Och med det tackar vi för idag. Tack så mycket. Ja, tack själv, Kalla. Och på återseende. Och kom ihåg, kärlek och respekt till alla. Behandla andra som du själv vill bli behandlade. Ha det bäst. Hej, hej. Hej, hej.